Göran Kvarfort, varför står vi just här? Här står vi för att här är starten på Midnattsloppet i Stockholm, där den alltid brukar gå. Mm. Lite annat väder idag än mot vad vi hoppas på att få i augusti kanske. Ja, man vet inte. De pratar om en ny istid eventuellt. Ja, men samtidigt att somrarna skulle bli varmare, så att jag vet inte. Hoppas på det. Precis. 2010 års upplaga med Midnattsloppet. Vad kan vi förvänta oss? Ja, vi är definitivt rekorddeltagande i Stockholm i år igen. Det är sjukt mycket människor som anmäler sig just nu. Vi är uppe i 5 000 anmälda, vilket är nästan 2 000 fler än förra året. Så att det loppet går jättebra. Och en annan nyhet är att vi kör Midnattsloppen efter varandra. 14 augusti går Midnattslopp i Stockholm. Helgen efter, 21 augusti, kör vi ner i Göteborg. Och den 28 augusti kör vi i Köpenhamn. Kommer du själv springa något lopp? Jag hoppas det. Jag sprang i Stockholm och Göteborg förra året faktiskt. Det var himla kul. Det här är en gammal storlöpare. Det är ju så. Göran har varit grym en gång till. Berätta nu, vad är ett personliga rekord som du verkligen kan vara riktigt stolt över? Ja, stolt är över 2.31 på morgon 94. 2.31 på morgon, ja. Det är inte riktigt medelstans. Nej, och det är 25 kilo sen. 25 kilo sen. Okej, 2.31 på morgon. Vi hoppas på riktigt grymt Midnattslopp 2010. Nu är det några månader kvar. Vi kommer ladda för fullt i bloggen här. Tack för att du var med. Ska vi vara med på ett pass eller? Ja, lugna mig lite. Snöna går fort. Ja, det är bra.